Ja, Roar Hansen alltså, och så här såg det ut när Åtvidaberg till slut bärgade 3 poäng. Det blev ju väldigt spännande, men det började ju så starkt med mål redan i den första minuten. Simon Alexandersson, som nu verkligen får klassas som skyttekungen i detta lag. Det var han som lättade ner bollen här till Simon Helg. Och det absolut snyggaste målet, får man säga, i den här matchen. Väldigt läckert när han bara lyfter in den där bollen i bortre krysset. 3-0 kom också. Då kändes ju matchen i princip helt stängd. Alexandersson som till slut tryckte in den där från nära avstånd via sin egen retur. Men sen då så kom Peter Samuelsson in i handlingen och var först då påpassligt framme. Holmberg sköt, missade mål, men då fanns han där, Samuelsson. Och sen i den 90:e minuten så var han där igen och nickade in 3-2-målet. Det blev aldrig någon riktigt farlig målchans för...